initialt så blir man ju ganska taggad. Det är ju det här vi har tränat för i många, många år. Att dessutom göra det i mörker som försvårar bordningen något gör att man skärper sig ytterligare. Redo! Kör vi! På vägen fram till bordningen så har du ju alltid ett tanke om vad finns ombord. Finns det vapen riktade mot oss ombord? Komma ombord i initialt lite högre hotbild då, som vi sådana uppgifter som vi vill lösa, som vi är duktiga på att lösa. Fokuserat, känner av läget, gör sitt jobb. Som den här händelsen utlöpte så blev det ju bra för alla. Piraterna släppte fartyget och vi kunde gå ombord efteråt och säkra fartyget och kontrollera att de verkligen hade gått därifrån. Ta om hand om besättningen på fartyget och se till så att de mådde bra. Inhämta informationen som de hade att ge och säkra de två bevisen som piraterna hade lämnat efter sig. Sen åker man tillbaka och pratar ut om det som har hänt. Tar en fika och lägger sig så. Så det är bra. Bordningsstyrkans uppgift på MI-03 är att utgöra den verkansdel och den sensor som i normala fall inhämtar information från handelsfartyg och fiskefartyg. Så kallade friendly approaches, och det är både i syfte att sprida information till handelsfartyg och fiskare i området och inhämta information om vad de vet om smuggling och piratverksamhet och hur situationen har förändrats de senaste åren sedan sist vi var här då 2010, eller genomför bordningar av de misstänkta piratbåtar eller fartyg som opererar i området. Gruppen är ju väldigt viktig. Det är de man umgås med på insats dygnet om, och hemma umgås man många timmar i veckan, även på fritiden med dem. Så man blir väldigt tajta, även om man i grunden har lite spretande personligheter och kommer från olika ställen med olika uppväxt, så tajtas man ihop och man lär känna varandra på ett sätt som man inte gör annars. Jag har en familj hemma och jag har en familj här. Den betyder otroligt mycket. Det betyder säkerheten för mig när vi gör en ankörning mot ett objekt, att jag kan lita på mina grabbar, att jag kan säkert köra in och att jag får understöd av prickskyttarna. Att jag vet att de har hela tiden en sån pass överblick över objektet när vi kör fram till, att de kan skydda oss så pass bra. Självklart så har man stort ansvar gentemot sina kollegor att se till att eventuellt uppkomna hot rapporteras, så att de är så pass förberedda som det bara går när de klättrar ombord på fartyget. Man måste vara fokuserad. Vi har värme att tänka på, att det är otroligt hett. Så man måste hålla fokus mot fartyget så att man inte missar någonting. Detaljer är väldigt viktigt. Vi övar mycket, och när vi övar, då övar vi fokuserat 100%. Självklart när vi åker på en skarp insats då, så är det också 100%. Men eftersom det är det vi alltid gör, så blir det vanliga på sätt och vis.